Hejsan, Lisa här. Dags för en ny video och idag blir det ett kort, ett höstkort. Och jag har tagit fram en stencil från Tim Holtz och lite distressoxid, fossilized amber, wild honey och crackling campfire ska jag jobba med idag. Som ni ser, jag kör med en sån här sminkborste och suddar på lite färg. Så jag börjar med den som är gulast. Och kör vidare med lite orangeare, wild honey. Och det är inte jättemycket skillnad på dem där, men lite grann i alla fall. Så det blir lite nyanser på de här löven. Och det är en riktigt läcker höststensil. Och så den sista då, Crackling Campfire, som är den nya färgen som kom här i hösten, på hösten. En läcker orange-röd. Och här är jag ganska försiktig med den, för den är ganska skarp i färgen. Så medvetet så gasar jag inte på med jättemycket färg, för jag vill inte ha det knallrött eller knallorange, utan ganska likt de andra färgerna. Ja, gör rent lite efter mig och så tar vi bort den där. Och bara tagit sån här låghäftande tejp som inte sitter fast så mycket. Och sen nu då, när jag ska göra rent den här, så passar jag på att ta ett nytt papper under. Och för att ta reda på den här färgen, tänkte jag. Det sitter ju ganska mycket färg på stencilen. Så då har vi ju plötsligt en bakgrund till. Så jag sveper alltså ner färgen från stencilen och ner i hålen. Så, tada! Bra bakgrund till med löv. Perfekt att ha som grund till någonting nytt. Ska vi se vad vi ska göra med det här nu då. Måttar in det så jag kollar att jag har en kortbas och kikar på vad jag tänker mig för layout, vad jag ska ha text och så vidare. Men först tänkte jag att jag skulle stänka lite färg på det där, så att jag tejpar över de där vita kanterna, för de vill jag behålla. Så jag maskerar dem helt enkelt. Och sen letar jag på en distressed stain, tror jag det heter. Det har varit i såna här dabberburkar och så har jag hällt över det i en egen sprayflaska för att få en spray av det, eller en mist. Så därför det såg lite konstigt ut med korken, men det är sån distress. Så den stänker jag lite gröna prickar på det här för att få lite ännu mer liv i det. Lite höstkänsla. Och så lite vattenprickar på det. Ja, det har varit lite lång torktid här, men man får vissla en trudelutt så länge. Bort med tejpen. Då ska vi se då. Behöver vi lite textstämplar, så jag plockar fram det lilla sättet som heter Halloween och sen det stora som heter skrivmaskin, tror jag heter. Men vi börjar med lite höstmys här. Ska försöka ratta in den hyfsat rakt, tänkte jag. Jag sätter den helt enkelt ovanpå
texten på arket, för där vet jag att den sitter rakt. I alla fall med de här texterna. Och så försöker jag placera den där jag vill. Och så trycker jag helt enkelt fast den i locket. Så! Då har jag den ganska rakt och där jag vill. Förhoppningsvis. Den här gången funkar det i alla fall. Och lite svart VersaFine. Så stämplar vi den där. Och så ska vi ha en text till då från det här arket med skrivmaskin, tänkte jag. Och då blev det en text som det står tillsammans med dig. Så höstmys tillsammans med dig. Så ger vi en liten tork på texten där så att den inte smetar. Och så plockar vi fram lite sytråd. Tänkte jag skulle ha det som dekoration under de här pumporna som jag har färglagt. De monterar vi på 3D-tejp. Och jag tar lite extra lim här bara för att få det att fästa. Eftersom trådarna kommer emellan med 3D-kuddarna där så brukar det inte fästa så bra. Så en extra klutt med lim så gör det susen. Och så kör vi lite 3D-tejp på baksidan också. Så kortet kommer upp sig lite grann. Ja, men så där då. Så blev det ett höstkort.
Av lite motiv och lite stenciler och text. Så stort, stort tack för att du hängde med och kikade på den här videon. Så vi ses i en annan video. Ha det så bra. Hej då!